Välkomna till Snacka med Lehmann, GT.se. Vi har sett Gais förlora mot Häcken 0-1. Men Joel Johansson, hemvändare Gais, det var inte så pjåkigt här för Gais ändå, va? Nej, det tycker jag faktiskt inte. Vi gör en bra match överlag, tycker jag, med tanke på att det är första matchen på säsongen. Och sen så... Får du lite värme där också? Ja, nu fick jag lite värme här också. Det var perfekt. Ja, och mot ett starkt Häcken såklart, som är näst bäst i Sverige. Så att... Det får vi nog vara nöjda med ändå. Kändes som att Joel och i första halvlek Linus Tornblad hittade man väldigt bra på topp. Hade ganska bra kombinationer. Så kände vi på läktaren i alla fall. Upplevde du på samma sätt? Ja, det tycker jag. Vi hittade andra väldigt bra ett par situationer där. Och skapar ett par, tre rätt så bra lägen också som det ska vara mål på. Nej, vi hittar andra så bra, tycker jag. Vad tycker du att en första träningsmatch i ett småkyligt januariväder, vad ger det Gais, vad ger det dig? Nej, det ger en hel del. Man har ju längtat efter den här matchen sen jag skrev på här i december. Så att, det var kul att vara igång igen och det känns bra, tycker jag. Småspännande start av Gais, tyckte vi som såg i alla fall. Flera bra idéer av många nya spelare. Går du härifrån med någorlunda samma känsla att det här gav ett hyggligt första intryck? Ja, absolut, det tycker jag. Det har sett bra ut på träningarna och som sagt, vi är ganska många nya i klubben eller i laget här, så att vi ska nog vara nöjda med den här insatsen, tycker jag. Tusen tack, Joel Johansson. Tack själv. Tusen tack till er som tittar och håll koll, för det kommer snart mer.